안녕하세요. 이원입니다. 저는 지금 사우던 스위든 디자인 데이스라는 페스티벌에 왔는데요. 저랑 같이 한번 오늘 방문해 보실까요? Science Center är en gammal institution som finns sedan 60-talet i Malmö. Mm. Och som är en mötesplats och arena för ämnesområden arkitektur, design och konsthantverk. Vi finansieras av stöd från regionen, från staden och från kulturdepartementet. Så även regeringsnivå. Och sen utöver den grundfinansieringen så temat care handlar ju mycket om att dels inom design så tittar man ju mycket på att omsorg kring detaljer och tittar på ja, men också att man tittar utifrån vilken idé man har. Det kan också handla om att sluta sin idé. Men det är ju också på att personligt eller lokalt anknyta sätt. Sen kan vi även prata om och samhällssituation och globala förutsättningar och globala påverkan på oss den här moden. Och hur design kan vara en drivande kraft för en hållbar framtid. Mm. För oss handlar temat mycket om att det ska kunna tolkas på en mängd olika sätt. Mötena mellan människorna, mellan deltagare, mellan mindre och större aktörer, men också får vi ju feedbacken av deltagare som varit med, att de personer som de träffar under festivalerna, att de bygger långsiktiga relationer, de får jättefina vänner under den här festivalerna. Att, det handlar också mycket om att nätverka för communityt och vi skapar också utrymma platser för det. Och restauranger som har en after SSDD bar till exempel där deltagare kan träffas också utanför programmet. Så att det är också en viktig aspekt. Ja. Och det ska också nämnas såklart att vi jobbar jättemycket med partnerskap för att lägga det här evenemanget. Så där har vi liksom skapat en partnerstruktur med tre olika kategorier av partnerskap som man kan göra både som offentliga aktörer eller som aktörer för näringslivet. Finansiellt bidrag, kundvillkor, och utbildningar, educational partners har vi också. Strategiska partners som branschorganisationer som kan nå ut till sina lag och hjälpa till att kommunicera så det är också en jätteviktig läggande del för att det här ska bli bra varje år.